Clear. Underligt nog så har det blivit. Jag är själv ganska förtjust i dem, måste jag säga. Mm. Och det har varit mycket tal om att vi skulle göra några till här, men det är ju inte alla som vill. Nej, vilka är det som inte vill då? Ja, jag och Björn skulle nog gärna göra den till, men nu går och, ja, men nu går åren här och Gösta har bestämt sig för att inte arbeta mer, så att det är inte så mycket jag. Gösta Ekman då, Sickan. Ja. Har du snackat med honom om det? Ja, vi pratar till och från, men jag vet att Gösta har bestämt sig, så att jag lyckas inte övertala honom, och jag tror inte någon annan kommer att göra det heller. Nej, men ni gjorde ju en del filmer utan honom ju med. Ja, det gjorde vi, men det är så att ska vi göra något ytterligare, då måste Gösta vara med. Punkt slut. Det är så. Det är ditt ultimatum alltså. Ja, mitt ultimatum, men det är flera människor som ska vara med och bestämma, men jag tror inte det blir aktuellt. Nej.